heter Rebecka. Mitt parti heter Fredspartiet. Jag vill att det ska vara fred på Snattiana för att jag vill att alla ska må bra och inte bli skadade eller dö. Jag vill att det ska vara fin miljö och därför vill jag att det ska finnas många soptunnor där det står släng här. Alla ska få gå i skola och få mat för jag vill att alla ska få ett bra jobb. Och där